Nu ska jag lägga till objekt i min 3D-rymd. Och det gör jag genom Add. Jag kan också ta fram Create-menyn här. Plane ser ut så här. Den är helt platt och följaktligen så kan vi inte printa den eftersom den inte har någon tjocklek. Cube som vi har här, den har en tjocklek, så den kan vi alltså printa. Circle har endast en kantlinje, så den kan inte vi heller printa. Så har vi UV-sphere, en boll. Vi har också Ico-sphere. Och de här skiljer sig från varandra. Och när ska vi använda vad? Man kan säga så att om vi behöver en del av ett klot, en sfär som påminner om en klyfta eller en halv sfär, så då lämpar sig den här sfären bättre eftersom vi kan få en rak och slät yta. Däremot är den här sfären bättre i det lägen att vi vill till exempel göra ett hål någonstans i den här sfären. Då ser den väldigt kantig ut. Och då man skapar och lägger till objekt så är det väldigt viktigt att vi genast från början vet med vilken resolution och hur fina det här blir. Hur får vi bort ett objekt? Jo, jag trycker på X och kan radera på det här viset. Vi har kursorn här och vi lägger till en Ico-sphere på nytt. I initialskede då du lägger till ett objekt så kan du ändra på upplösningen på egenskaperna. Och det är enbart nu man kan ändra. Om vi klickar på sidan om och ändrar, flyttar på den, så nu har vi missat den möjligheten. Så det är väldigt viktigt att du så tidigt som möjligt gör de här ändringarna då det beträffar initiala egenskaper till en form. Cylinder kan också printas ut, likaså en kon och en munk. Men det här är de grundformerna vi har och med hjälp av det här kan vi ändra formerna ganska mycket, kombinera och modifiera.